Vägarna som ledde till motormässan på Elmia i Jönköping, de var fulla av snö och blask och halka. Men det hindrade inte besökarna från att komma i år heller. Ja, det är kul att se hur andra stylar sina bilar och se lite nya modeller och märken och sånt. Bilsport Performance och Custom Motor Show är en bred motormässa där det inte bara visas bilar, motorcyklar och tillbehör utan också bjuder på underhållning, tävlingar, provkörningar och spektakulära utomhusshower. Varför kom du till Elmia? För jag tycker om bilar och jag går själv som bilmekaniker. Jag har läst till det. Vad är höjdpunkten här? Bilar. Ja. Gått på mig. Har du varit här förr? Ja, förra året. Jag har varit här sen. Och vad var bäst? Förra året eller detta året? Svårt att säga. Lika bra båda år. Har du kört långt? Ja, 25 mil. Och massa snö. Under påskhelgen förra året när bilmässan var så kom det över 74 000 motorintresserade besökare till Elmia för att se över 700 utställningsfordon tillsammans med 274 företag och klubbar som också befann sig på platsen.